Micke, hallå, är du där? Micke! Micke, vi behöver dig på repetitionen. Micke, hallå? Vad är det? Mikael Segerström. Vad gör du där inne? Nej, jag mår inte bra. Ja, fast vi kan inte repa utan dig. Kom ut! Ja, men jag kan inte. Hallå, kan du svara? Vadå, mår du inte bra? Va? Jag ska ta någon medicin. Vad säger han? Mår du inte... Vill du ha Alvedon? Shh. Man är sjuk i huvudet. Han är där på en vecka. Vi kan inte... Jag och Ester kan inte repa den här scenen själva längre. Du måste ha med dig på repetitionerna, Micke. Men jag kan ju inte. Kan komma upp och markera lite kanske i alla fall. Jag kan inte, sa jag. Du är hypokondriker. Hypokondriker? Tror du det? Hypokondriker? Ska jag prata med teaterchefen?